Varmt välkomna att fira gudstjänst denna söndag i Finnerö kyrka. Idag handlar det om frälsningen. Thank you.
oss be. Det kan vi ju känna oss lite till mans, rådande omständigheter eller helt andra saker. Att få komma till en gudstjänst så här, det är ju att man lämnar ju inte sitt vanliga liv och alla tankar hemma, och så kommer man hit och är kyrklig, utan vi kommer ju precis med vilka vi är. Allt det vi har, allt det som är jobbigt och som inte fungerar, och allt som fungerar, allting kommer vi med inför Gud. Och så finns det ett löfte, där två eller tre av er är församlade i mitt namn, där är jag mitt ibland då. Och vilket namn är det vi samlas under? Jesu namn. Då är han mitt ibland oss. Frälsningen är ju det som är temat idag. Vem är frälst? Till lite kort säga innan textläsningen här borta, att jag funderade väldigt mycket på det när jag var 16-17 år och var i Dalarna med familjen på skilsemester. Vi hyrde stuga hos en familj där man var väldigt engagerad i en församling. Och sonen där i huset och jag, vi hamnade i, jag skulle lära honom lite judoknep. Så här på skoj. Och så var det en av föräldrarna som sa det, att vi är frälsta, vi ägnar oss inte åt sånt. Och det började skapa i mig.
som sen ledde mig, en av de sakerna som knuffade mig på rätt väg. Vi är frälsta. Vad är det? Eller hur? Och det är det vi ska få tag i. Vem får kalla sig? Vem kan säga att jag är frälst? Va? Nu har ni fått lite smakprov här på predikan. Hoppas ni inte somnar till där framför tv-apparaten, tänkte jag säga, eller så. Eller här i församlingen sen. Vi ska be. Det som jag tycker är lite roligt ibland, det är att det står dagens bön. Ungefär som att det är den bön du får be den dagen, sen är det slut på menyn. Nej, det är ju det som förr hette kollektbön. Men då tänkte man, vad tokigt, ska man samla in kollekt då? Nej, man samlar sig kring temat. Det är den tematiska bönen. Och många av de här bönerna går långt ner i kyrkans historia. Människor har bett de här varje söndag ända ner i romersk tid, vissa av bönerna här. Nu ska jag läsa en som är lite nyare än så. Vi ber tillsammans. Gud, du är som en fader och en moder för oss. Du samlar dina barn som hönan samlar kycklingarna under sina vingar. Ge oss ömhet och tröst så att vi håller ut i hoppet. I Jesu namn. Amen. Nu kommer vi ha textläsningar och vi kommer varva dem med en sång som finns i psalmboken som kommer från kommuniteten i Skottland som heter Iona. Möt mig nu som den jag är. Håll ditt hjärta nära mig. 767. Ja, det var det. Hämtat från Jesaja kapitel 2, verserna 2-5. Den dag ska komma då berget med Herrens tempel står där orubbligt fast, högst av bergen, överst bland höjderna. Alla folk ska strömma dit, folkslag i mängd ska komma och de ska säga, låt oss gå upp till Herrens berg, till Jakobs Guds tempel. Han ska lära oss sina vägar, hans stigar vill vi följa. Ty från Sion ska lag förkunnas, från Jerusalem Herrens ord. Han ska döma mellan folken, skipa rätt bland alla folkslag. De ska smida om sina svärd till plogbillar och sina spjut till vingårdsknivar. Folken ska inte lyfta svärd mot varandra och aldrig mer övas för krig. Kom alla av Jakobs ett, låt oss vandra i Herrens ljus. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Testamente. I brevet betonas bland annat vikten av att bli kvar i tron
och låta tron bära frukt. Vi läser den inledande delen av brevet från andra Petrusbrevet, kapitel 1, vers 2-8. Nåd och frid åt er i allt rikare mått genom kunskap om Gud och Jesus, vår Herre. Till allt som leder till liv och Guds fruktan har hans gudomliga makt skänkt oss genom kunskapen om honom som i sin härlighet har kraft, har kallat oss. Han har gett oss sina stora och dyrbara löften för att ni tack vare dem ska bli delaktiga av gudomlig natur sedan ni kommit undan det fördärv som begäret drar med sig i denna värld. Sök därefter med all iver att till er tro foga styrka, till styrkan kunskap, till kunskapen självbehärskning, till självbehärskning uthållighet, till uthålligheten gudsfruktan, till gudsfruktan broderlig omtanke och till omtanken kärlek. Ty om allt detta finns hos er och får växa till blir er kunskap om vår Herre Jesus Kristus inte overksam utan bär frukt. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Messias stannar för alltid. Hur kan du då säga att människosonen måste bli upphöjd? Vem är denne människoson? Och vi läser ifrån Johannes evangeliets 12 kapitel, vers 35 och framåt. Jesus sa: ännu en kort tid är ljuset bland er. Vandra medan ni har ljuset så att mörkret inte övervinner er. Den som vandrar i mörkret vet inte vart han går. Tro på ljuset medan ni har ljuset, så att ni blir ljusets söner. När Jesus hade sagt detta lämnade han dem och var försvunnen. Trots att han hade gjort så många tecken inför dem trodde de inte på honom, ty profeten Jesajas ord skulle uppfyllas. Herre, vem har trott på det vi fick höra? Och för vem har Herrens makt uppenbarats? De kunde inte tro, till Jesaja säger också: han har förblindat deras ögon och förstockat deras hjärtan så att de inte kan se med sina ögon och förstå med sitt hjärta och omvända sig och bli botade av mig. Och detta sa Jesaja därför att han såg hans härlighet och det var om honom han talade. Ändå kom också många i rådet till tro på Jesus, men med tanke på fariseerna ville de inte erkänna det för att inte bli uteslutna ur synagogan. De älskade äran från människor högre än äran från Gud. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
kvällen på min lägenhetsdörr när jag bodde i Upplands Väsby. Ding dong! Och jag tänkte, vem är det som ringer på dörren nu? Är det Jehovas vittnen? Eller det var det kan vara. Nej, det var en man som var väldigt, väldigt angelägen om att ställa en enda fråga till mig. Jag öppnade dörren, en ung man där, han stod där. Jag måste bara få fråga dig, har du tagit emot Jesus i ditt hjärta? Är du riktigt frälst? Och jag läste ju teologi och skulle bli pastor på Lidingö av alla ställen. Så, kära bror, kan du lugna honom? Jag har tagit emot Jesus i mitt hjärta. Jag tror att jag är frälst. Och hade jag varit svensk kyrkopräst så hade jag nog sagt, jag döptes en gång när jag var barn. Jag är frälst. Eller hur? Och i de här polerna finns vi och där hamnar man i predikan. Förr, mer än nu skulle jag säga, i vårt samhälle när vi hade lite olika inriktningar på fromheten, då var det väldigt viktigt att kunna veta den dagen man hade lämnat sig på kanske ett tältmöte eller kanske till och med i kyrkan för att man var påverkad, att man hade bestämt sig för att jag vill vara en kristen, jag vill ta emot Jesus i mitt hjärta. Och då kunde man använda ordet jag är frälst, ungefär som en medlemsbokmärke. Liksom att jag är med i klubben, jag kan gå fram och ta nattvarden utan problem, för jag är frälst. Och det berättas ibland lite raljant, men jag tror att det finns en sanning och att det fanns skillnader på det där med att vara frälst i en del lokala sammanhang. Att det kunde vara frälst, och så kunde man vara härligt frälst. Det där var en extra nivå på det hela. Och det handlade kanske mer om att man hade verkligen gjort en hel omvändelse i sitt liv. Man kanske hade gått ner sig i alkoholmissbruk eller betett sig riktigt illa och sen hade man blivit så radikalt omvänd att man gjort en riktigt stark upplevelse så man släpper flaskorna bara av i riktigt frälst helt annat. Nu värjer vi oss lite grann för ordet, tror jag, hela svenska kristenheten lite. Aktar oss lite, för vi vet att det får med sig bilder på karikatyrer av hur kristna är. Han är en sån där frälst typ. Gå med bibeln under handen med ett läderfodral, det har jag. Det är kanske en annan som har det. Med massa bibelord och sen sitter det, gen i bibeln. Så man kan snabbt slå upp och understräcka text och så kan man läsa för folk. Då är man frälst. Då är man en riktig kolportör, det är något annat, eller hur, Berit? EFS hade ju människor förr som gick ut och knackade dörr och delade ut böcker. Å andra sidan då, det som har varit väldigt mycket grovt talat nu, Svenska kyrkans linje. Är du döpt så är du med. Det är ungefär som Socialdemokraternas partiprogram 2010, eller när var det? Alla ska med i samhället, alla är med. Kungliga svenska kyrkan, eller kungliga frälsningsverket. Är du döpt och svensk medborgare och skötsam och snäll i övrigt och har betalat skatten på din hund, får man ta hunden med sig in i himlen, skatten är betald, han är snäll och rar och skatten är betald, får man det du spelar man så blir jag glad. Det kan man lite kanske raljant att säga av svenska kyrkans syn, att vem kan veta om någon är frälst? Men är du döpt så är du nog på väldigt god väg. Eller hur? Sant är, tänker jag, utifrån mitt tänkande och funderande och den mått av kanske uppenbarelse av olika grad vi kan ha här i det hela, är att det här är Guds verk. Ingen åstadkommer det här med frälsning. Eller att man blir kristen. Ingen människa kommer fram på egen hand utan påverkan, tänkte jag säga. Utan att ha ett fäste i sitt hjärta för det. För antingen är Jesus Kristus totalt ointressant eller halvintressant eller semiintressant eller någon gång lite kul gubbe. Men han är så död och stendöd och ligger i backen någonstans. Och skelettdelarna är multnade redan 100 år efter hans död. Eller så kommer man inte runt det. Och det är det kokar ner till. Uppstod karl efter 3 dagar som de där förvirrade lärjungarna som ungefär som Donald Trump nu förnekar då att han har förlorat valet.
så förnekar de att de att med intensiv iver att de gick i döden att karln hade uppstått. Det är kriteriet nästan. Men tron kan ju också då på det här variera i intensivgrad och övertygande grad. Det som K.G. Hammar, den omstridde biskopen, sa många gånger, att jag söker svaret, jag har inte svaret. Det ligger också i kyrkans natur och i vår mänskliga natur att vi vet inte vad vi tror. Och då brukar vi säga, då ska du förtrösta på dopet. Dopets nåd räcker. För att vi vet ju att dagsformen på tron under livet, hur det utmanas, är olika. Och då menar jag, det är en markant gradskillnad från ateistens övertygelse om att det finns ingen Gud och Jesus är nere och är död och begravd och det finns ingen uppståndelse, det finns ingen himmel, allting är borta. Det är en känslomässig erfarenhet att bli frälst. Vi är flera i den här kyrkan idag som upplevt en slags andlig, kanske många gånger starka, genomgripande ögonblick när Gud har varit nära, när Jesus har varit så påtagligt nära hjärtat att det är så självklart. Och samma vis som jag pratade om nu, har ibland känt Guds frånvaro, att man, den där känslan av att Jesus var så nära hjärtat, vad var det? Det var väl bara så här ungdomlig, ni vet. Man funderar, kan det verkligen vara värt något? Och sen de flesta som är aktiva i kyrkor också, tänker jag inom frikyrkligheten nu för tiden, har ingen särskilt sån där markant upplevelse, man är bara med. Och det är som det ska, säger. Det är precis som det ska, för att frälsning och att vara kristen och att vara troende baseras inte på våra känslor och våra beslut, utan på Guds handlande, Guds beslut, hans kärleksfulla faderliga handlande. Det är helt och hållet där det ligger, Guds beslut och initiativ. Hur vet vi det? Jo, för att Gud är väldigt angelägen om att söka oss. Hade det varit andra hållet så skulle vi vara jätteangelägna om att söka Gud. Svenska folket skulle istället för att springa på köpcentrum på helgerna springa och söka Gud, och nu är det inte så, utan Gud sökte människan i den otroligaste grad att han blev människa. Vad är det då vi har blivit frälsta ifrån? Och nu kommer det, man misstänker, ja det vet vi ju vad kyrkan egentligen tror, att det är ett fruktansvärt straff som väntar efter livet. Helvetet. Och dit ska vi allihopa, mer eller mindre. I alla fall vi finnar, brukar vi säga. Men jag tror inte att det är så enkelt, tänkte jag säga. Enkelt och enkelt. Vad är det vi ska bli frälsta ifrån? Naturligtvis är det ju att förlora livet, förlora Jesus, förlora en evig tillvaro. Men ordet frälsa är fornnordiska frälsa. Det säger man nog på Island ännu idag, tror jag. Frälsa, som betyder frihalsa. Man gräver fram sådana här järnringar i gamla arkeologiska grönor från vikingatiden. Smitt av järn som du hade runt halsen. Tungt var det som stryk. Och när man såg en sån människa som hade ett halsjärn runt halsen, då visste man, det där är ingen fri människa, det är en träl. Men träligt, säger de i Örebro. Fortfarande som arv av det där. Eller slav. Ordet slav kom ju från vikingatidernas härjningar in i Ryssland, och de tog med sig slaver. Slav. Och de satt inte i bur. De rörde sig ofta fritt i samhället, men de kunde inte ta av sig den här. Alla såg att det där är någon som äger den där människan. När kristendomen kom till Sverige med engelska munkar och tyska munkar, så försvann ju det som en konsekvens av det kristna samhället. Frialsa, frialsa, du är fri från din ring, kunde ägaren säga. Jag vet inte vad man, plåtsaxa hade man väl inte på vikingatiden. På något sätt så kunde man bli det. Då var man bryten, hette det. Du blev fri, du blev bryten, du blev brott. Och överallt i Uppland så finns det Brytby, Brottby, ortnamn som handlar om den här tiden. Att det fanns människor som hade blivit befriade och kunde starta en egen litet hemman som fick namnet By, till exempel.
Dåtidens människor fattade omedelbart vad frälsningen handlade om. Det var ju att bli av med järnringen. Har du blivit av med din järnring? Den symboliska järnringen, de destruktiva mönster, tankar mot andra, mot dig själv. Det kan ju handla om missbruk av olika slag. Eller sånt som drar ner dig och andra. Människorna på den tiden förstod ju det här väldigt direkt. Men förstår vi att vi också ibland är trälbundna. Att ibland drar på oss den här järnringen fast Jesus och Gud i dopet har tagit ifrån att vi ska leva som fria människor. Kristendomens stora tema är mycket, mycket enkelt. Gud räddar oss från destruktiviteten. Gud frihalsar oss genom dopet och tro. Och det handlar inte bara om den lilla religiösa delen. Aj, jag råkade säga ett svorord. Som om det bara gällde den andliga, privata, religiösa delen. Gud räddar hela oss. Lovar oss evigt liv. Det handlar om våra liv, vår syn och vår syn på framtiden och vårt hopp efter döden. I grunden handlar det om evigt liv. Gud sände sin son till världen, som det står i Bibeln, inte för att döma, inte för att komma och peka finger och säga usch, fy och blä och vad jag är besviken på min mänsklighet. Och särskilt på enskilda människor. Jag är så sur. Så gjorde inte Gud. Utan kom inte för att döma världen, utan för att världen skulle bli frälst, frihalsad genom honom. Och då gäller det inte bara de här som vi tänker i skolan. Kommer ni ihåg, det fanns alltid någon elev i klassen som hade med sig ett litet äpple till fröken. Det var alltid lite mer kille, lite mer vattenkammad och snäll. Att det är ju, ja, det är ju de som blir frälsta. De där prydliga människorna som alltid sköter sig och betalar räkningarna till. Som aldrig varit med om en skuldsanering och som inte kan stava ens till svordomar. Jesus var ointresserad av den typen av människor. Djupt ointresserad. Han sökte trashankarna, tullindrivarna eller publikanerna som det hette förr. De prostituerade. Det var deras gemenskap han sökte. Lämnade de 99 fåren i öknen för att hämta det svarta fåret i familjen i första hand. De såg och blev räddade medan de där vattenkammade trevliga personerna, de där som kallas för fariserna i Bibeln, som trodde att de hade tummen med Gud och var genomfalska, överlägsna, övergästa, pompösa i sin tro. De hade Gud ingenting till övers för. För det går ju inte att förlåta och möta någon med barmhärtighet som inte vill ha den. Och där är vi i kärnan av kristen tro. Det finns bara ett område där vi djupast sett kan möta Gud. I våra sår, i vår ofullkomlighet, i våra brister. Får inte Gud möta oss där, så kan inte Gud ha med oss att göra. Förlåtelsen och barmhärtigheten är grunden för gemenskapen. För vi kommer aldrig som människor på den här planeten jorden. Vi kommer aldrig kunna leva fullkomliga liv. Vi kommer alltid ha en del av destruktivitet, egoism i oss. Samtidigt som vi har godhet själva. Men fullständigt rena från det kommer vi inte ha. Och kan vi inte se det och erkänna det och bekänna det, då kan inte Gud hantera oss. Det var därför Jesus älskade tullindrivare, trashankar, prostituerade. Det är därför som Jesus älskar dig. Varför söker Gud oss då när det är så mycket fel på oss? För att han kan inte annat. Gud är kärlek till sitt väsen. Gud är barmhärtighet till sitt väsen. Gud kan inte vända oss ryggen. Det är Guds allsmäktige Guds stora svaghet, om man vill säga så. Och styrka. Att han så till den milda grad älskar oss. Och vad vill han för oss då?
Jo, möta oss där i vår djupaste brist. Forma oss och komma in i den plan för våra liv han har för varje människa. Därför hamnar vi i livsavgörande livsval i våra liv många gånger. Ingivelsen att gå till kyrkan, att slå på tvn, ringa ett telefonsamtal eller någon annan ofta yttre orsak som inte är så där värst dramatisk. Ta en bok i handen, en mening i en predikan eller en människa säger någonting till dig. Där uppstår att det här kan vara någonting som är från Gud. Eller i samband med de stora stunderna i livet. Ett barns födelse, kritisk sjukdomsdiagnos, motgång, olycka i krisen. Guds hand som räcks ut. Tar vi den. Möten med sjukdom och död har för många varit en vändpunkt i livet. Ja, varje kristen har en egen historia att berätta varför man valde den väg man gjorde. Men på ett sätt är de allra flesta som jag pratar med överens. Guds kallelse till gemenskap blev märkbar. Den blev tydlig. Så ska jag bara börja avsluta, för det blir för långt det här, känner jag. Det tycker inte ni som har frikyrklig tradition. Där ska man predika med en halvtimme. Evangelietexten säger så här, det budskapet det handlar om. Ljuset, liksom, det mörker, passa på när ljuset finns. Grip tillfället när Guds ord predikas och du känner att det är till dig. Och nåden erbjuds när du känner att den är till dig. Men vänta inte. Inte sen. Inte om ett år. Inte när jag blir pensionär. Idag. Nu. Befrielsens dag är nu. Vi går kanske inte omkring med synliga järn runt halsen. Men vi bär oss alla de här mönstren. Oro, sorg, smärta, sjukdom. Och vi binds ibland av dem. Det drar ner dem. Och så vi dikterar våra villkor. Och Gud vill frihalsa oss från det. Rädda oss från det som förminskar våra liv. Ta bort hjärnet. Och frälsningen gäller hela vårt liv. Och så ska jag hitta sista meningen bara. Har ni inte med här? För vad vill Gud? Han vill oss allt gott. Allt gott. Att se möjligheter. Istället för att se det som binder. Bära våra bekymmer. Vara vår innersta, närmaste förtrogne. Gud vill rädda oss. Men vi behöver låta honom få göra det. Handen utsträckt. Räddningsbåten är där. Är det skönt att få kvar i vattnet? Nej. Och vi behöver ta den där handen många gånger i våra liv. För vi hamnar i vattnet den här gången. Låt oss göra det. Låt oss be tillsammans. Gud, många gånger i våra liv så är just det ordet Gud så abstrakt. Det känns som att du är långt borta. Ändå så vet vi och anar att det finns en makt i tillvaron bortom allting som är större. Och vi anar att den vill oss väl och att det är kärlek. Men vi har så många sår, så svårt att förstå ibland. Att om du är god, varför världen ser ut som den gör. Men tack Herre för en räddande hand som sträcks oss genom korset, genom Jesus till oss. Hjälp oss att ta den handen, Herre. Och om vi har tagit den många gånger för, låt oss få ta den idag igen. Upp i båten, under filten med dig. Och så får vi åka på livets oroliga hav i räddningsbåten på väg till den trygga hamnen, Herre, som är ditt rike. Vi överlämnar oss till dig. Ande, kropp och själ. Hela vårt liv, alla våra omständigheter. Amen. Låt oss så tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig,
himlens och jordens skapare. Vi tror på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga anden, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden från döda, uppstigen till himlen, sittande på allsens Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror på den heliga Ande, den heliga allmännens kyrka, den heliga samfund, syndernas förlåtelse, den dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Varsågod, ta plats. Vi ska alldeles strax sjunga en psalm, jag vill bara berätta lite grann. Det är pandemitider. Det betyder inte att kyrkan är stängd. Det betyder att det finns ett telefonnummer man kan ringa. 0584-10020, det vill säga kyrkans växelnummer. Begära för att prata med präst eller diakon, assistent till exempel. Man kan få hjälp med handling. Man kan få hjälp att få samtala. Ett besök ute på gården där man bor till exempel. Och vi är igång, vi ber och så. Men grupper och annat program fram till och med den 24 november är pausat. Eller 24 november eller i avvaktan på vidare restriktioner. Det vet vi ju inte. Nästa söndag klockan 11 så firar vi mässa här i kyrkan och då kommer Lars Markusson hit. Dagens kollekt är en utgångskollekt och det går till Svenska kyrkans stora rådgivningsarbete för asylsökande och flyktingar. Ett väldigt, väldigt viktigt arbete. Och det går om man vill swisha. Det kan man göra om man tittar på YouTube också. Det finns ett swishnummer. Och det är ju 123-281-0943. 123-281-0943. Och så kan man bara skriva Finnerö kyrka och datum på det, om man vill. Och ni som är här, ni får på vanligt sätt kanske lägga en korg där ute, eller så. Då ska vi sjunga, eller vad säger man i västländska? Sjunga! Och då ska vi sjunga 231 tillsammans, Oändlig nåd, skriven av en före detta slavskeppskapten som fick så dåligt samvete över allt elände han hade orsakat afrikanska slavar på haven och en sån, som han sa förr, själanöd. Och när han fick reda på att han var förlåten, att han var en av dessa trashankar, att Gud förlät honom och frihalsade honom, så enligt traditionen så skrev denne kapten den här otroligt omtyckta psalmen. Amazing Grace, eller Oändlig nåd, 231. Oh, where?
gjort och allt jag tänker lägger jag i dina händer. Allt stort och allt smått, allt ont och allt gott. Ta hand om det, Gud. Amen. Vi ber kyrkans förbön. Gud, du som räddar oss från allt ont och för oss till livet, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för att du gjort allting gott. Vi ber om befrielse för vår värld. Hjälp oss tillbaka till livet. Skapelsen ropar efter räddning, Gud. Kom snart med rättvisa där världen plågas av förtryck. Kom med ljus där livet är mörkt. Kom med framtid där allt verkar hopplöst. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Hoppets Gud, vi ber att du ska använda din kyrka som ett tecken på befrielse och frälsning för världen. Använd oss som ljusbärare till människor som tappat hoppet. Använd oss som ljusbärare till varandra i vår gemenskap här och nu. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Hjälp oss att öppna oss och ta emot dig. Gud, gör ett under i våra liv. Öppna de inre rum där vi inte ens själva vågar gå in, så att ljuset når in överallt, där vi behöver klarhet och rymd. Du är kärlekens Gud, befria oss till kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Herre, skänk dem som sörjer din tröst och ditt ljus, och låt oss alla en gång få gå in i din eviga glädje. Amen. Tack Gud för att vi får varandra i ljuset, så att mörkret inte övervinner oss. I Jesu namn. Amen. Stämmer vi in i Herrens bön allihopa tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss ifrån det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Psalm 774, 774. Thank you.
får ni välsignelsen och sen avsluta det. Till dig och givet dig fri. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. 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 Thank you.